Det var så att min extra mamma kom hem ifrån Tanzania när hon hade varit där. Och visade mig en film på en kille som heter Micke Dari som var AIDS-smittad. Han blev jag jätterörd av och jag bestämde mig för att jag ville verkligen få honom att få ett bättre liv. Så då klippte jag ihop en video och pratade in. Så visade jag den för först min klass och sen så visade då Erback, som jag fick hjälp av, visade den för hela 6-9. Jag gick då i 6:an, nu går jag i 8:an. Så i 3 år har vi hållit på med det här projektet. Vi har haft våra konserter sen då i 6:an. Vi har samlat ihop pengar till internet så vi kan hålla kontakt med dem. Så det var inte så lätt, men Regina hjälpte till så att vi fick en viss kontakt i alla fall. Och det är första steg. Vi har mejlat 2 gånger, men jag upptäckte att när jag fick en mejl så kunde det ta 1,5 månader innan jag fick svar. För att det var någon man någon annanstans inne i Dar es Salaam som hade mejladressen och han skulle komma ut och tala om att nu har du fått mejl och sen, ja, ni kan tänka. Det var ju en lärdom också. Det går framåt, men det går inte så himla fort. Nu ska vi ha en vårkonsert till. Vi håller på att samla ihop pengar till en brunn, för de har ingen vatten. Och nu så behöver de bara vatten och de behöver hjälp så att de kan då gräva en bro. Så småningom odla grönsaker. Och den här vårkonserten hjälper till att få pengar till brunnen. Och vi ska ha 100 000. Nu ska vi gå ut och jobba en hel dag. Några ska ut och gräva och sätta planter och några ska skaka bössor och några ska spela fiol och några ska måla väggar och såna här saker. Tjäna lite pengar. Och det känns bra? Ja. Verkligen? Ja. Varför är det viktigt att hjälpa andra? Det känns skönt för både en och de andra. Det känns jättebra att hjälpa andra. Vi kan ju bidra med någonting också till de som inte har det som vi gör. Det känns bra att hjälpa andra för man mår bra själv. Det känns bra att hjälpa andra människor också, som inte har det så lätt. Och vi ska sälja mat så vi kan få in pengar till brunnen. Har ni tid? Vi gör tid, för det känns viktigt.